7 mormors fansös. Tre baron Pilgrim kommer strax upp till 500 meters passeringen. Det är många som är aktiva i inledningen av det här loppet. Vi öppnar första fem på 2.06,3. Då är ledarskiftet framme i täten. Vi strax ger oss in på slutvarvet i Husabys hästkliniks lopp. Leder gör då nummer 5, Harley Supernova. I tredje ser vi nummer 6, Farmens Juvel. Sen kommer 9 Elvira, 10 Öjbo Magnus. Vi ser även 11 Slättans Fantasy och 12 Tells Bu som ger sig ut på slutvarvet alltså i Husabys hästkliniks lopp. Då ligger upp i ledningen för nummer 5 Harley Supernova. Återtar kommandot gör hon nummer 3 Baron Pilgrim som leder för nummer 1 Sobra i SA. Tredje invändigt för 2 Djungens Joker. Då ställer sig nummer 5 Harley Supernova finns som fjärde femte. Fram mellan hästar nummer 7 mormors fansös. 1000 meter på 2.02,1. Då finns ett Sobra GSA på utsidan om ledande nummer 3 Baron Pilgrim och höjer tempot på den bortre långsidan. 550 meter kvar till mål. Perfekt placerat som tredje häst nummer 2 Djungens Joker och Lukas Svanberg. 500 meter kvar till mål. Sobra GSA pressar på nummer 3 Baron Pilgrim. Via tredje 2 Djungens Joker. Där bakom finns 7 mormors fansös. Framme som femtest nummer 6 Farmens Juvel. Med angreppet i spåren nummer 11 Slättans Fantasy, 12 Tällsbu som är i vida spår. Vilket upplopp vi har att vänta i Husaby S-kliniks ponylopp. Sobra GSA pressar på ledande nummer 3 Baron Pilgrim. Långt ut kommer nummer 12 Tällsbu, 11 Slättans Fantasy och de kommer från alla håll gott folk. Tappar travet gör nummer 3 Baron Pilgrim. Grätt för Sobra GSA. Längst ut nummer 12 Tällsbu, mellan hästar 11 Slättans Fantasy. 11 eller 12, 12 eller 11, 50 meter kvar till mål. De kämpar ursinnigt gott folk. 11 Slättans Fantasy, 12 Tällsbu, det är hårt i mål.